Proportionen då mellan fölets och stoets vikt är 3-8. till 8. Hur mycket väger stået? Och då börjar jag med att säga så här. Antag att fölet väger 3x. Stoet väger 8 X utifrån de här proportionerna. Då. Och så sen vet jag att 3X det är detsamma som fölets fick 120 kg. Eh, vi skriver Kg här efteråt för att visa att det är kilo som de här 3 X och 8 X är i. Så 3X är lika med 120. Jag delar med 3 på båda sidor. För att räkna ut det här så får jag att X är lika med 40. Och stået då väger 8 gånger. 40. 8 gånger 4. Det är 32 med en nolla därefter. Så 320 kg väger stået. Så svar. Stået väger. 320 kilogram.